Tjena allihopa, det här är Asosie och idag så tänkte jag bara säga en sak om vilka spel ni vill ha, eller vilka spel ni vill ha, alltså vad ni vill att jag ska spela. Jag har faktiskt gjort ett litet votefield, det finns nere i description, så att det är bara att ni klickar där och sen votar och sen skickar in voten. Så snälla, det tar 10 sekunder och det beror på ert internet då, men skitra. I alla fall, det var typ det jag ville. Och sen, den här bilden som ni ser här som jag har, den är gjord av Krostos. Jag kan lägga hans kanal i beskrivningen. Och så, men tack för att ni kollade på den här videon, så ses vi i nästa video. Så hej då.